Klockan är kvart över, så vi ska dra igång det här riktigt, riktigt spännande webbinariet som kommer att handla om ledarskap och med fokus på skolan. Men jag tror att de exempel och det sättet att leda på som kommer att beskrivas här idag går att jobba med oavsett var man arbetar som ledare. Och jag har en fantastisk ledare med mig här idag och jag vet att hon har satt avtryck hos många elever, föräldrar, kollegor, medarbetare och inte minst på den skola där hon arbetar. Men innan jag ska presentera vår gäst så ska jag dra igenom några praktiska frågor här. Och det är ju väldigt, väldigt roligt att vi har så många som är med här idag. Att ni kan vara med och lyssna, så varmt välkomna till er. Och jag tänker att ni säkert har en massa frågor och kommer att få en massa funderingar och reflektioner under det här webbinariet. Och då får ni väldigt gärna skriva ner dem i Q&A som ni hittar, tror jag, längst ner i en bar. Så att där får ni väldigt gärna skriva ner dem. Så ska vi försöka och hinna med så många frågor som möjligt på slutet som Semira ska svara på. Och vi spelar också in det här webbinariet så att ni kan se det igen sen hur många gånger ni vill. Ni kan också dela det med kollegor som ni tänker kanske har missat ett bra webbinarie. Och vi kommer skicka länken till webbinariet i ett mejl till den mejladress som ni har angett vid bokningen. Och i det här mejlet så kommer ni också få en utvärdering och ni får väldigt, väldigt gärna svara på den här utvärderingen. Tanken med det är ju att vi ska kunna förbättra våra webbinarier. Och vi tar också hemskt gärna emot tips på vad ni vill höra mer om eller om det är några fler gäster som ni vill lyssna till. Och vi har ju då, som jag sa lite tidigare, nästan 1600 anmälda till det här webbinariet. Så därför är era mikrofoner och kameror avstängda. Skulle bli lite svårt annars för oss att prata allihop samtidigt, även om det hade varit trevligt förstås. Och vi kommer att hålla på till klockan 16. Och jag heter Annika Önnelöv och jag ska leda igenom det här webbinariet. Förutom det då så arbetar jag på Unikum. Och jag jobbar i ett team där vi alla har bakgrund ifrån förskola och skola. Och jag har då främst arbetat i förskolan i många olika roller där. Men jag har också under 5 år jobbat på central förvaltning på en barn- och utbildningsförvaltning i ledningsgrupp och som stöd till förvaltningschef, rektorer och ledning med processer, kommunikation och en del utvecklingsprojekt. Men det är inte mig vi ska prata om här idag. Men jag är otroligt glad att få presentera en rektor som har lett en skola från kris till en skola där elever och personal trivs, känner sig trygga och utvecklas. Och Semira är också årets rektor 2020. Har fått Stora skolledarpriset 2020 och har också fått årets chef i Huddinge 2014. Så att det är många priser, så att jag tror det är många som känner till Semira också. Och det är dessutom medförfattare till den här boken som jag hoppas ni ser här, som jag varmt rekommenderar, Elevhälsa i praktiken, hur gör vi? Och den här boken har ju du skrivit tillsammans med dina biträdande rektorer och med en psykolog och docent i pedagogik. Så varmt, varmt välkommen till dig, Semira Wikström, och stort tack för att du vill vara med oss här idag och dela med dig av de kunskaper du har och de erfarenheter du har. Så du får hemskt gärna presentera dig själv och vem du är. Tack snälla, vilken fin presentation och tack alla ni som är här i eftermiddag och ska lyssna på det här webbinariet. Det känns jättestort att det är så många som har anmält sig och lite ofattbart. Samira Wikström heter jag då och har jobbat på Visättraskolan i Huddinge sedan hösten 2013. Innan dess så var jag rektor på en friskola och är i grunden lärare i svenska och religion i årskurs 4-9. Jag undervisade mest på högstadiet och jag tog min lärarexamen 2004 och har varit skolledare sedan 2010. Så. Snabbt Ja. genomgånget. Ja, men det är ju Ja. så mycket mer här som du ska få berätta om.
Och det här är ju ett citat ifrån Skolinspektionen när de var hos er 2019. Där de då säger att det är en av de bästa skolor jag har varit på under mina 9 år på Skolinspektionen. Och då har jag ändå varit på ungefär 250 skolor. Och då börjar man ju ändå undra, hur går man från en skola som 2013 fick 22 nedslag, vad jag förstod det som, från Skolinspektionen, till att Skolinspektionen säger att det här är en av de bästa skolorna som de har varit på. Hur har den här förändringsresan sett ut? Ja, men om man backar bandet då till hösten 2013 så fick jag ju ett väldigt specifikt uppdrag från min dåvarande grundskolechef. Och man kan sammanfatta det i 6 olika uppdrag. Och det handlade om att förbättra arbetsmiljön. Vi hade en personalgrupp som inte mådde speciellt bra på skolan, vilket vi kommer visa sen. Vi behövde få en budget i balans. Vi behövde öka elevunderlaget. Det var vad vi kallar lite för en bortvalsskola, så att vi hade klasser som ekade halvtomma. Vi hade då 250 elever på skolan och idag i samma lokaler är vi 420, så att det är en stor skillnad. Vi behövde förbättra kunskapsresultaten. Där och då så var det ungefär knappt 50% av våra elever som hade minst E i lästa ämnen i årskurs 6. Och vi behövde öka tryggheten. Det var en skola som av både elever och personal upplevdes som väldigt otrygg. Och väldigt hög andel incidentrapporter dagligen. Att det var mycket dokumentation och hantering kring just tryggheten. Otryggheten ska jag säga. Och sen var det precis som du nämnde att Skolinspektionen hade varit på besök, det var 2012, och då hade man fått 22 nedslag som man absolut hade börjat arbeta med, men alla som arbetar i skolan vet ju att det här är någonting som man måste jobba vidare med under lång tid. Så det var också ett tydligt uppdrag från min chef då, att det här var någonting som vi behövde arbeta vidare med. Så det var så det såg ut hösten 2013. Ja, och du har ju berättat om sagt flera olika saker här. Men just den här trygghetsdelen, om du skulle kunna beskriva vad det är som har gjort skillnad för det trygghetsarbetet som ni har gjort. Ja, det har varit mycket eftersom det var så pass illa som det var där och då. Men om man tänker på, det var små insatser inledningsvis som gjorde väldigt stor skillnad. När jag började på skolan så var det som sagt 250 elever och alla elever hade rast samtidigt. Så det första som jag gjorde när jag började var att jag delade upp rasterna så att det var färre elever ute. Vi hade där och då tidigare ämnesklassrum, och har man varit på Visättraskolan så vet man att våra korridorer är väldigt extremt smala, vilket betyder att det uppstod konflikter i korridorerna. Så att det var någonting som jag ändrade på direkt innan läsårsstart, att vi hade då vanliga klassrum då, att det inte var ämnesklassrum. Men sen, jag skulle väl säga att den absolut viktigaste avgörande faktorn är ju att vi har på Visättraskolan en biträdande rektor med ansvar för elevhälsan. Att jag har en person som stöttar mig i det dagliga arbetet när det kommer till trygghet och trivsel för eleverna. Och sen har det arbetet vuxit och förändrats utifrån behov och sådär. Och sen har vi ett trygghetsteam som ansvarar för en magisk insats som vi har på Visättraskolan som vi kallar för hashtag roligare raster, där vi dagligen erbjuder alla våra elever 2-3 vuxenledda aktiviteter. Det handlar om att vi ska ha vuxna ute på skolgården som leder aktiviteter där elever som har svårt att hitta sitt sammanhang kan vända sig dit och alltid då få ett meningsfullt sammanhang. Men sen har vi då de här trygga vuxna som just skapar den här tryggheten ute på skolgården. Men vi har också andra vuxna. Men just det här trygghetsteamet har ju i uppgift att under skoltid arbeta med trygghetsfrågor. Och de arbetar både under rast men arbetar också med värdegrundsarbete ute i klassrummen och sådär. Men det är ett jättearbete, men det har varit ett
ett arbete som gjorde stor skillnad från dag ett. Just den här med insatsen. Och det blev också en förändring i grundsynen i hela verksamheten kring just rasten. Alltså vad är rasten till för och hur ska vi agera som vuxna? Vi gick ifrån begreppet rastvakt till rastvärd och att vi skulle vara liksom mer närvarande och engagerade tillsammans med eleverna. Så att, men det har varit ett väldigt lyckat grepp kring för att just få bukt med tryggheten på skolan. Om jag ska nämna några saker, men det är ett jättejobb såklart. Ja, och det låter ju ändå som att en del i det viktiga arbetet är ju mycket eleven i fokus. Om jag absolut. Och det var, och just, precis, och just insatsen hashtag roliga raster har faktiskt kommit fram utifrån att vi, när vi jobbar i Huddinge kommun med våra elevenkäter, så har vi någonting som heter klassens kvalitetsrapport. Och det var utifrån klassernas diskussioner kring resultatet som vi fick liksom den här att nej men rasten måste vi vässa till. Vi hade kommit väldigt långt på många olika sätt. Men just rasten var vi inte riktigt hemma ännu. Så att det var faktiskt eleverna som fick oss att bli bättre kring just det här med rasterna. Så att det är jätteroligt, apropå det här med elevdelaktighet. Men ni vågar ju också lyssna på dem då, tänker jag. Så att det är ju jätteviktigt. Men det låter ju ändå som att det var ett tydligt uppdrag, men ett ganska omfattande uppdrag när du kom till den här skolan. Och förändring vet man ju att det kan vara svårt många gånger för många olika personer. Ja. Och du kom ju då också till den här skolan i kris och där många inte mådde bra. Så hur gör man för att motivera personalen att gå igenom den här förändringsresa som det ändå måste ha varit? Ja, vi hade ett tufft utgångsläge, för det var ju som sagt en personalgrupp som ni kan se på bilden här som inte mådde speciellt bra på sin arbetsplats, och man också hade haft en extern arbetsmiljökartläggning på skolan, men det var också ett bra underlag för mig som jag kunde ta del av, där jag kunde få läsa intervjuer och sådär med personalen. Men jag tänker att det viktigaste är att handla om när man ska starta upp ett sådant här förändringsarbete är ju att få med sig personalen på tåget. Och för min del så handlade det om att jag behövde göra en kartläggning. Och när jag startade upp på Visataskolan hösten 2013, då var jag ensam i ledningsgruppen. Jag hade ingen mer som jag liksom kunde bolla med och ställa frågor om historiken. Så jag behövde verkligen personalen i det här arbetet. Så jag gjorde så att jag skickade ut ett brev till hela personalgruppen där de fick svara på ett visst antal frågor. Och bland annat så fick de svara på de här tre frågorna som ni kan se i bild. Vilka tre punkter ser du som mest akuta och hur ser du att man ska arbeta med dessa? Vilka är skolans styrkor och utvecklingsmöjligheter? Och sen en som blev väldigt viktig för mig, det var: vad förväntar du dig av mig som rektor? Och det här ordmolnet som man kan se, det är faktiskt de svaren som jag fick utifrån den här kartläggningen. Och det här visade ju mig vad personalen på Visätraskolan ville ha för ledarskap. Vilka egenskaper som de tyckte var väldigt viktiga. Och det har ju varit viktigt för mig i det fortsatta arbetet, i hur jag behöver tänka. Man kan se till exempel framförhållning. De ville att jag skulle ta beslut och visa vägen. Så att, men det här var ett riktigt, riktigt bra grepp. Och jag fick också väldigt bra feedback från personalen, att de direkt kände sig sedda. Och just det här med att känna sig sedd och hörd är ju viktiga ingredienser i att lyckas i ett sånt här förändringsarbete. Och det som var lite på Visätraskolan där och då, det var att det var ganska mycket konflikter mellan olika yrkeskategorier. Man fastnade i titlar och det var inte liksom en vi-känsla, utan det var vi mot dem på många håll och kanter. Så där handlade det mycket om för mig att visa om att ska vi lyckas med det här så måste vi göra det här tillsammans. Och vi brukar prata om kugghjulet här på Visätraskolan, att
Jag är rektor, jag har en del i det här kugghjulet, och vi brukar prata om det att jag ska liksom, vad ska man säga, olja det här maskineriet så att det liksom rullar på. Och sen så har vi liksom vaktmästaren är superviktig, liksom städ och lärare, fritids, alltså trygghetsteam och elevhälsa. Alla har viktiga funktioner för att hjulet ska snurra vidare. Vi hade de första studiedagarna där på vid läsårsstarten, där vi hade fått möjligheten att kunna jobba allihopa tillsammans. Vi hade alla i personalgruppen. Och det var liksom, det var någonting nytt för dem att liksom, städ och kök och så var med. Och jag hoppas att det är vanligt överlag, men på Visättarskolan där och då var det inte det. Så att, nej, men det var en väldigt lyckad start. Och vi kunde se sen att det blev... Vi fick gröna siffror i enkäten, i medarbetarenkäten direkt då våren 2014. Och sen har det fortsatt att vara grönt faktiskt, vilket är ju jätteroligt. Och det här är den senaste enkäten som ni ser nu från här nu under våren, som alltså representerar då 2020, vilket är ju fantastiskt eftersom det är ett coronaår. Mm. Där vi kanske trodde att siffrorna skulle se lite annorlunda ut. Och då vet jag att nu tänker ni alla, aj, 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 nej, det är en orange stapel där. Men då är det faktiskt så att den signalerar att arbetstakten är lite för låg på Visättarskolan. Det vill säga att man tycker att arbetstakten ska vara lite högre för att den ska bli grön helt enkelt. Det är en liten speciell stapel. Vi tycker att det är bra att den fortsätter att vara låg helt enkelt. Vi vill att arbetsrelaterad utmattning ska vara grön och arbetstakten får gärna vara fortsatt orange. Men det är därför den är orange i alla fall. Ja. Det låter hållbart tycker jag. Det är hållbart. Personalen. Mm. Ja, men det är jätteroligt faktiskt. Mm. Men det låter ju som att en av de viktiga delarna här har ju varit att göra personalen delaktig och att alla då fick möjlighet att berätta och att ni snabbt satt in de här åtgärderna som också gav snabba effekter, vad jag förstår det som. Och att ni har varit bra på att, och när du pratade personal så var det inte bara, för när man säger personal i skolan så tror jag att de flesta kanske tänker på lärare, fritidspedagoger, rektorer och inte de som jobbar i köket eller vaktmästaren. Och så. Så verkligen att alla har fått delta och också då känt den här, att alla är viktiga helt enkelt. Mm. Och sen låter det ju också ändå som att det är tydliga förväntningar och förutsättningar på de som arbetar i skolan. Mm. Ja, det är viktigt att alla får gå till jobbet och må bra. Precis. Jag har ju sett de här bilderna lite tidigare då, men när jag såg dem så blev jag så himla glad. Det var nästan så här så jag fick rysningar när man ser den här första bilden med allt det här röda till det här gröna idag. Mm. Det är ju verkligen att det är svart på vitt att det har gjort skillnad. Mm. Så att från en skola i kris då med riktigt låga resultat i alla delar och budgetunderskott till en framgångsskola. Vad krävs av en skolledare för att lyckas med det som du har lyckats med? Ja, du var inne på det där tidigare, det här med att man måste hitta en balans mellan förutsättningar, men också att ha väldigt höga förväntningar på att vi har ett jobb som vi måste göra helt enkelt. Och jag som rektor måste framförallt skapa en stabil grund. Försöker känneteckna det här med den här pyramiden som jag snodde med mig från min rektorsutbildning, som verkligen fastnade hos mig. Att man måste liksom börja i botten och sen arbeta sig vidare. Och när det kommer just till botten, alltså den tekniska dimensionen här då som visas i bild, så handlar det just det här om att få grepp om det här med strukturer, rutiner, att allting finns på plats. De här ledstängerna som vi ska kunna luta oss emot när det börjar skaka lite i verksamheten. Om man tänker till exempel som i år då,
eller det var ju ett och ett halvt år, eller ett år blir det nu med corona, när det har skakat ordentligt i alla våra verksamheter. Då har vi varit så tacksamma över att vi har haft våra strukturer som vi har kunnat luta oss emot när det liksom har gungat ordentligt. Så att för mig är det viktigt att arbeta med det. Och sen när det kommer till just förutsättningar, så ser jag schemat. Schemat lägger jag som rektor. Och det tycker jag är ett av mina viktigaste uppdrag som pedagogisk ledare. För att det är i schemat som jag skapar de förutsättningar som min personal behöver för att kunna göra ett bra jobb. Men också för att skapa ett schema som faktiskt blir bra för våra elever. Så att det liksom fungerar hela vägen. Men sen har det handlat mycket om det här med att få ihop teamet, som vi pratade om tidigare, att få ihop den här vi-känslan, att vi ska göra det tillsammans. Och då måste man ju liksom hitta vägar för det. Och fira och uppmärksamma goda resultat. Det här är jätteviktigt. Och att de här resultaten är ju ingenting som man når själv. Du nämnde där inledningsvis att jag hade fått de här jättefina priserna. Men det hade jag ju aldrig kunnat få om inte jag hade haft mitt fantastiska team bakom mig till exempel. Så att det är ju viktigt att komma ihåg att det är liksom ingen one man show. Utan det här är någonting som man gör tillsammans. Men om jag skulle få dela med mig ett tips som har varit väldigt värdefullt i vårt arbete med att få ihop teamet, att alla ser varandra, det är att vi har faktiskt en sluten Facebookgrupp för all personal. Och all personal är med i den här gruppen och dagligen så delar man med sig av varandra och det är högt och lågt och det är... Och när jag menar med det så kanske jag menar mer seriösa inlägg och mindre seriösa inlägg. Men det skapar det här viet och man får en förståelse för varandras uppdrag och man får en inblick i varandras uppdrag. Och för mig som rektor är det guld värt. Jag ser ju liksom verksamheten hela tiden i den här gruppen. Så det är ett varmt tips. Vi brukar kalla det för vårt förlängda personalrum. Ja, och har ju passat väldigt bra nu när vi inte kan hänga tillsammans i personalrummet på samma sätt. Så det vill jag verkligen tipsa om. Sen vet jag, i den här boken då, så skriver ni ju väldigt mycket kring den här visionen också som ni har tagit fram tillsammans. Precis. Ja, nej men vi har ju... Det började ju med faktiskt en diskussion på Twitter där man hade en diskussion kring skolors olika visioner och att man tyckte kanske att innehållet i dem var lite väl floskliga och det var lite bara massa fluff och fina ord. Och då funderade jag väl kring vad stod det i vår vision. Och bara det var ju en bakläxa, för jag som rektor ska jag ha koll på vad det står i vår vision och vad vi vill. Och vi hade en vision som var lite förlegad och kanske inte helt aktuell och absolut lite fluffigt. Sådär. Så vi bestämde oss i alla fall att göra om vår vision och ta ett omtag. Och apropå det där som vi pratade om tidigare, att jag fick en uppdragsbeskrivning kan man säga från mina medarbetare, så var det tydligt att de ville att jag som rektor skulle visa vägen. Så därför var det ledningsgruppen hos oss som tog fram en vision som mynnade ut i våra tre ledord: kunskap, trygghet och trivsel. Och den här visionen har verkligen hjälpt oss i vårt arbete. Och nu sitter alla och tänker att ja, men det är så självklart. Precis, det är det som är så bra, att det är så självklart. Vi fokuserar på kärnuppdraget och ingenting annat. Och det kärnuppdraget är nog så tufft att jobba med, att lyckas med att alla elever ska nå målen eller lyckas nå så långt som möjligt och att alla elever i skolan ska känna sig trygga och att alla elever ska trivas. Det är ett super, super tufft uppdrag. Och lite det så pratar du ju mycket kring teamet, att inte du är ensam herre på täppan utan alla är lika viktiga för att ni ska nå då målen med visionen och så vidare. Är det någonting ytterligare som de tänker som kännetecknar en framgångsrik ledare? Ja, men jag tänker om jag tittar lite på mig själv och min egen utveckling
som ledare så har det varit att jag har behövt jobba med mig själv att våga liksom släppa bollar. Jag har varit lite av en så här, jag är nog fortfarande, men det är lite av en kontrollfreak. Men jag är mindre kontrollfreak nu än vad jag har varit tidigare. Och framförallt så har det lett till att jag har vågat liksom, vad ska man säga, släppa bollar och hitta de här nyckelspelarna i min organisation som är sjukt vass på vissa saker som jag inte är lika vass på. Mm. Och som har fått växa och som har fått mandat och fått utvecklas i sina roller. Det tycker jag är jätteviktigt. Sen tycker jag att det är viktigt att man som chef vågar pudla. Att man, för att vi är ju också människor, vi chefer. Yeah. Och vi kan ju göra fel en hel del. Men då är det ju viktigt att man också vågar stå upp för det. För då tänker jag att man också visar sig mänsklig. Och framförallt så ger man signaler till sina medarbetare att det är okej att göra fel. Man måste ju våga. Man måste ju få personalen att våga. Och då blir det ju fel längs med vägen och det är okej. Det blir, yeah. Jag menar, hur farligt kan det bli liksom? Yeah. Man gör om och gör rätt. Just det. Mm, så det tycker jag är viktigt. Mm. Mm. Härligt. Och, men jag vet ju att du ägnar mycket tid till det här viktiga pedagogiska ledarskapet på Visättraskolan. Men det är ju så mycket mer som ingår i en rektors uppdrag. Det är budget och det är administration, det är elevhälsa, det är medarbetarsamtal och det är alla möjliga olika saker. Hur gör du för att fördela ditt arbete och räcka till? För du behöver ju också ha ett hållbart arbete. Ja, och det har ju sett olika ut under åren. Som jag sa då, när jag började som rektor på Visättraskolan så var jag ensam i ledningsgruppen. Sen har ni fått se ett litet, ni ser vårt lilla organisationsschema, hur det ser ut just nu. Och vi brukar prata om att det är viktigt att jag som rektor organisera så att jag får ett helikopterperspektiv över hela verksamheten så att jag liksom kan fånga upp alla delar, men jag har svårt att vara överallt hela tiden. Så därför har vi, som jag sa, det här att man får låta andra växa och få ta plats och få mandat, så har Visättraskolans ledningsgrupp vuxit. Den har nu minskat lite och den kommer faktiskt att se lite annorlunda ut från och med nästa läsår. Men vi har i alla fall hos oss till exempel en fritidsansvarig, Pelin. Hon kollar liksom allting dagligen med allt som har med fritids att göra. Och hon är expert på fritids. Och sen har jag Erik som är biträdande rektor då med ansvar för trygghet och trivsel, alltså för elevhälsan. Han har tidigare arbetat som kurator på skolan och sen har efter åren vuxit in i en roll och är sylvass på just elevhälsa. Och elevhälsan är väldigt, väldigt omfattande på Visättraskolan och därför behövs han. Han skulle egentligen behöva jobba 150% om vi ska vara helt ärliga. Och sen har jag haft förmånen att ha en intendent på skolan som har budget, som stöttar mig i budgetarbete och som stöttar mig och tar hand om serviceteamet och så vidare, som har då personalansvar. Han heter Tor. Och sen så har ni till vänster där i bild så är det två gråa bollar. Och de sitter med i ledningsgruppen men har inget personalansvar. Och då är det Dunja som är pedagogisk utvecklingsledare. Hon har då liksom ansvaret för just ledordet kunskap. Hon var tidigare biträdande rektor men har valt att lägga mer tid på undervisning nu sedan januari. Apropå det här att ledningsgruppen förändras utifrån behov. Och sen har vi en IT-administratör hos oss som hjälper till i arbetet kring IT. För den är väldigt omfattande. Mm. Framförallt kostsam. Så ser vår ledningsgrupp ut. Ja. Och då, enkelt sammanfattat, så har vi våra ledningsgruppsmöten där jag då fångar in varje del av verksamheten varje vecka. Och på det sättet så får jag det här helhetsperspektivet över hela verksamheten.
Så att det har funkat väldigt, väldigt bra just med att vi har de här fasta mötena där alla delar synliggörs. Och det som har varit så bra är ju då att som Tor då, som är vår intendent som har service, en grupp som tidigare kanske har känt sig lite bortglömd och samma sak med fritidshemmet, de har sin självklara plats på våra ledningsmöten där de har en närmsta chef som har deras intressen liksom i fokus. Just det. Mm. Och sen så pratade du ju tidigare om också det här med att du faktiskt är den som lägger schema för att skapa rätt förutsättningar utifrån behov från personal och elever. Och sen så vet jag att du har pratat om det tidigare, att det här är någonting som också behöver få ta tid, det här förändringsarbetet. Mm. Och att du som rektor har varit länge på skolan, har varit nästan en förutsättning kanske för att få så bra resultat. Ja, men sen har det också varit en förutsättning faktiskt för att jag nu ska börja få en mer hållbar arbetssituation. För att det finns ju inga 40 timmars veckor när man kliver in i ett sånt här uppdrag, utan det har ju varit ett extremt omfattande arbete som har behövt ta mycket tid. Men återigen, det handlar ju också om att man som rektor faktiskt måste också få trivas på sin arbetsplats. Och här är jag ju väldigt glad och tacksam över att jag har haft mandat som rektor att få utforma min organisation utifrån de behov som finns på Visättraskolan. Att det har inte varit, förvaltningen har aldrig kommit in och petat och sagt till mig att men du måste göra så här istället. Utan det har funnits en tillit till att vi formar den organisationen som behövs just här. För att alla skolor ser så olika ut. Mm. Vissa kan titta på den här organisationen och tänka att det här skulle inte passa oss. Absolut, men den passar oss för Visättraskolan just nu. Sen behöver ju vi förändra den. För att våra behov ser inte likadana ut idag som den gjorde för 5 år sedan eller 6 år sedan. Snygg övergång där till nästa fråga tycker jag. För det handlar ju lite om det här med, du har ju nämnt det flera gånger, att det sker förändringar på Visättraskolan under de här åren. Och det blir ju också starkt kopplat till hur man följer upp och mäter utveckling och resultat i det systematiska kvalitetsarbete, likvärdighet, måluppfyllelse och så vidare. Så att hur gör ni där? Ja, det här är ju det här med systematiskt kvalitetsarbete, det är jättesvårt att förklara tycker jag. Så jag försökte att ta fram en liten bild här som jag tänkte försöka använda mig av. Och just som jag sa tidigare då, så har vi då vår vision, så utifrån ledorden då kunskap, trygghet och trivsel. Och det är de som vi liksom utgår ifrån när vi liksom i det systematiska kvalitetsarbetet som då vi sätter ju, alla vet här, vi sätter ju våra mål för läsåret och där är det just de här ledorden som utgör grunden. Hur ska vi arbeta vidare för att eleverna ska lyckas nå så långt som möjligt i sin kunskapsutveckling? Okej, då tänker vi vidare kring det och formulerar in det som mål i arbetsplanen. Hur ska vi arbeta vidare för att eleverna ska känna sig trygga och trivas i ännu högre utsträckning? Och så skriver vi in det i skolans arbetsplan. Men just målen kring trygghet och trivsel, de genomsyrat, de lyfts sedan i sin tur in i planen mot diskriminering och kränkande behandling. Så att det är liksom just för att vi ska få in det här hjulet och att det inte ska bli enskilda dokument, utan vi vill liksom hitta, vi har liksom genom ledorden har vi fått tag i den här röda tråden i det systematiska kvalitetsarbetet. Och det låter som sagt, det är ingen raketforskning så där, men det har verkligen hjälpt oss. Vi kan verkligen se en enorm skillnad från när vi satte den här visionen och när vi i vårt systematiska kvalitetsarbete började använda ledorden som våra ramar. Då har vi liksom hela tiden kunnat skruva och putsa för att hela tiden ta oss lite längre fram hela tiden. Och något år kanske man har backat på något, men då får man ju titta igen. Okej, vad var det som hände? Hur ska vi skruva vidare för att hela tiden utmana oss själva så att vi kan komma lite längre? Så att, ja, jag hoppas att det
Det, som sagt, det är väldigt svårt att förklara just ett systematiskt kvalitetsarbete. Det är ju extremt omfattande också. Ja, och läser man boken så får man ju ännu mer insikt i hur ni jobbar, tänker jag. Men ni har ju också, jag vet ju att ni jobbar ju med digitala verktyg i skolan, både med elever och personal naturligtvis. Mm. Att, vilket stöd ger de här digitala verktygen för er i skolans uppdrag? Nej, men om man tänker just med elev, vill ju dock säga att vi är ju inte en skola som är så här, antingen är vi IT eller så är vi läromedel, utan vi ser ju, vi har en en-till-en skola, men vi ser ju att det digitala verktyget är som vilket läromedel som helst och att vägen fram kan se väldigt olika ut beroende på elev. Men när det kommer till just personalen så har den ju verkligen effektiviserats, alltså att vi blir mer effektiva, vi sparar tid och som vi, det här systematiska kvalitetsarbetet, vi skriver protokoll och vi skriver rutiner och alltså det är ju som en, det är massor och just det, när det kommer till vårdnadshavare så har vi också haft lite svårt att hitta rätt i hur vi ska arbeta i kommunikationen. Vi arbetar, men vi har veckobrev, de har getts ut på papper och så har vi delat ut det och det ska vi inte göra för vi ska tänka på miljön och det tar massa tid att kopiera. Sen har vi arbetat med bloggar. Och sen så fick vi faktiskt Unicum här till Huddinge kommun, vilket har hjälpt oss. Då kunde vi lyfta bort bloggarna, för det klart att det kändes lite ändå så här att man skriver inte bara då för den klassens föräldrar utan för faktiskt hela världen. Mm. Så att det känns ju tryggare nu när vi kan använda Unicum. Så det har varit stor hjälp och där använder vi veckobrev. Jag skriver månadsbrev till som skickas ut och då är det smidigt för då går det ju via e-post och kommer ut direkt. Mm. Så det har varit toppen. Men sen är det ju den här sörjan med alla rutiner och mallar och dokument och allt. Och där har vi haft jättestor hjälp av någonting som vi kallar för Visättraskolans A till Ö. För att vi har försökt att hitta rätt och vi fick en hel del synpunkter från personalen att det var omöjligt att hitta i alla. Vi tyckte det var jättetydligt i vart allting fanns att hitta, men det tyckte inte personalen. Så vi tog fram någonting som vi kallar för Visättraskolans A till Ö. Och det här vill jag skicka med, för det här har varit extremt uppskattat i personalen. Det är ett dokument som vi har där vi samlar alla rutiner. Och så ser ni en liten bild där det är liksom massa blåa länkar. Och det är just för att man kan inte lägga in all text i det här dokumentet, för då blir det omfattande. Och sen kan det vara mallar och sånt som man vill ha tillgång till. Men vi länkar allting i det här dokumentet. Så att personalen behöver bara leta i ett och samma dokument. De behöver inte leta någon annanstans, utan all information finns i ett och samma dokument. Och det är vi i ledningsgruppen som ansvarar för det här dokumentet. Och man kan enkelt bara gå in och revidera och uppdatera vid behov. Och sen så ses det över då inför varje läsår. Så man liksom verkligen går igenom det ordentligt och tar bort sånt som inte är aktuellt. Så, men det här är verkligen ett supertips från vår sida. Det tror jag att många kan ta med sig. Mm. Och du inledde ju lite, tror jag, första frågan där med pandemin och corona. Och det har ju varit ett väldigt tufft år för många i skolan och även utanför skolan naturligtvis. Men hur har det påverkat dig i din roll som ledare och rektor? Dels så pratade du tidigare om att ni har en struktur som har stöttat upp. Mm. Men det är säkert andra saker som också har påverkat dig och kanske lärdomar som du har tagit med dig? Ja, nej, men det är klart att det har påverkat. Framförallt så har man ju gått omkring med en liten, vad ska man säga, klump i magen och känt en väldigt stark oro. Och som ledare så ska man ju samtidigt skicka ut en vad ska man säga, styrka till personalen. Så att det har ju varit en svår balansgång i det här arbetet. Man har känt en oro, ska de stänga skolorna, ska personal bli smittade, alltså det är mycket
mycket grubblerier, och vi har ju haft att vi har gått i, det har verkligen varit olika vågor i det här arbetet. Att förra våren då hade vi väldigt lugnt och stabilt, men då var det väldigt stor informationsflöde liksom från utifrån och från förvaltningen kring rutiner och strukturer som skulle på plats. Men vi hade liksom ingen liksom smitta och sådär. Men då hade vi väldigt hög frånvaro från eleverna. Då var många vårdnadshavare väldigt oroliga. Så då hade vi ju de flesta i personalen på plats, men inte så många elever. Och sen så hösten startade bra och det kändes som att yes, nu vi kanske börjar vi närma oss slutet på det här. Men sen exploderade det ju igen efter höstlovet, och det var ju helt fruktansvärt faktiskt, för att tala klarspråk. Och man hade bokat, vi hade bokat julbord och vi skulle göra massa roliga saker. Allting roligt bara behövde ställas in. Och så ska man försöka peppa fast de får inte träffas. Och, det var tufft faktiskt. Jag tänker att det jag har tagit med mig av det här är ju att jobba mycket med information. Och att hitta rätt i informationen. För som sagt så kom det väldigt mycket information inledningsvis som skulle ut. Och jag märkte, jag skickade ut information till vårdnadshavarna kors och tvärs hela tiden. Och det skapade nog en oro, upplevde jag. Så då i våras när det var som mest intensiv, framförallt från vårdnadshavarnas sida, så skickade jag ut veckobrev till vårdnadshavarna där jag berättade om läget och hur vi arbetade. Och likaså till personalen arbetade vi ju då i våra ledningsprotokoll då, som jag berättade om. Där gick vi igenom ordentligt hur vi arbetar och hur vi tar oss an och nya rutiner och ja, så att mycket kring information hela tiden för att ju skapa trygghet och svara upp på den oro som faktiskt fanns i verksamheten. För det har varit en oro som alla i hela världen tänker jag känner av. Så att, och vi har ju kört fullt, vi har ju haft öppet hela tiden, eftersom vi är då en efter-sex-skola och vi har inte behövt stänga någon gång. Så det har varit, tycker vi, fantastiskt. För jag känner en stor oro för vad som skulle hända med våra elever om vi skulle behöva stänga. Och samtidigt så har lärarna och personalen känt också att de vill att det ska vara öppet. Men då är ju information, det vet man ju när det handlar om just kris, att information är så ofantligt viktigt. Ja. Men om man ska summera lite, tiden går så himla fort. Ja. Men du har ju pratat om den här tydliga visionen som visar vägen. Den är förankrad också. Det är någonting som Skolinspektionen nämnde, läste jag också. Att du som rektor behöver våga släppa kontrollen och släppa in andra. Det här kugghjulet du pratade om. Och sen också visa Träskolans A till Ö, där ni samlar rutiner så att det är lätt att hitta rätt och göra rätt. Och då ska vi lämna över, det är jättefå minuter kvar, men Ebba, jag tror vi har fått in en hel drös med frågor. Det stämmer bra. Många har frågat om trygghetsteamet. Jag försökte sammanfatta här lite hur det är uppbyggt, hur många, vilka roller och om de har utbildning eller om de utbildas och om de behärskar olika språk, de som jobbar i trygghetsteamet. Om de behärskar olika språk. Jag bara började tänka så här. Jo, men det gör de. Men nu ska vi se. Vi har ju en trygghetsansvarig, Tiki. Han är ju egentligen skolkurator. Men vi har valt att titulera honom som trygghetsansvarig för att tydligare visa på hans uppdrag. Så att han är ju beteendevetare i grunden och är anställd som skolkurator. Men han leder trygghetsteamet och det är 4 trygghetsvärdar som inte har någon, vad ska man säga, ren formell utbildning utan bara är sylvassa på att bygga den här viktiga, förtroendefulla relationen med våra elever. Vad mer ska jag berätta? Vi har till exempel en av våra trygghetsvärdar. Vi har en fast trygghetsvärd på fotbollsplanen på varje rast. Det kan jag skicka med. För att det är ofta på fotbollsplanen
som det bränner till. Och då gäller det att det finns en vuxen där som är riktigt bra på att, som kan fotboll, är viktigt. För att fotboll är på liv och död för våra elever. Så att det måste vara någon som kan fotboll och som är där och är väldigt bra på att fånga upp innan det exploderar. Ja, men det finns massor att berätta om just trygghetsteamet, men det var lite kort. Jättebra, och jag tänker att det står en hel del om det i den här boken också. Och vi får faktiskt avrunda där, men vi kanske kan prata ihop oss lite efteråt och se om det är någonting som man kan skicka ut i efterhand. Ja. Men vi har spelat in det här webbinariet, så det kommer till er i mejl. Och den här boken då, som jag har visat några gånger, det är den här Elevhälsa i praktiken. I slutordet så står det att syftet är att boken ska vara ett stöd, en källa till inspiration och konkreta exempel. Och det tycker jag att det är verkligen det man får när man läser den här boken. Så är du intresserad av den så erbjuder Liber rabatt på boken. Och den rabattkoden är då giltig till 27 april och kommer med i det här utskicket som kommer senare idag. Och sen så kommer vi också låta ut några exemplar av den här boken på Facebook, så att ni kan hålla utkik där också på Unikums Facebook-sida. Och sen så har vi kommande webbinarier om Unikum för rektorer i grundskolan, så att det är på 45 minuter så kommer min kollega Lotta att gå igenom hur Unikum kan användas av rektorer i grundskolan på bästa sätt. Så att man får ett stöd som skolledare och rektor. Och sen har vi ju andra webbinarier som ni kan hitta på unikum.net/webbinarier. Och vi har också en blogg som heter blogg.unikum.net. Och där kommer ni att hitta det här webbinariet också, en sammanfattning. Så att jag vill säga ett stort tack för idag. Och särskilt till dig, Semira, som har delat med dig av alla de här erfarenheterna. Och det har varit så himla roligt att det är så många som har tagit sig tid till att vara med och lyssna. Och också ställt frågor. Och jag hoppas att vi ses snart igen. Så ni får ha det en riktigt fortsatt bra dag och kväll. Och här bara öser ni. Ja, det är helt fantastiskt. Jag läser. Jag måste läsa ordentligt sen. Gud, vad roligt. Jätteskoj. Ja. Det var väldigt inspirerande. Det var svårt för mig att hålla tiden, Semira. Ja. Jättekul. Men jag hoppas att jag kan besvara några frågor i efterhand. Så att ni kan skicka mig frågor som jag kan besvara. Eftersom vi inte hann med så många. Ja. Vi hann ju bara med en. Det känns som att jag har snuvat dem på frågestunden. Jag har pratat så mycket. Men du har sagt många bra saker. Ja, det är fantastiskt. Alltså, vilken fin feedback. Tack snälla alla ni som har lyssnat. Jag blir jätteglad för alla fina ord, ska ni veta. Jätteroligt.